Då sitter jag här i Sundsvall nu med Peter Lundgren och med Rickard Ricky Johansson. Och jag tänkte att jag skulle börja med att ta upp ett ämne som jag vet att du brinner lite för, Ricky. Men min fråga är egentligen, hur viktigt är det med internationellt tävlande i junioråldrarna? Och när behöver man ge sig ut utanför Sverige och börja liksom, tävla om man är en satsande junior? Om vi börjar med dig, Peter, vad är din erfarenhet kring det? Alltså, min erfarenhet var ju, jag åkte till Israel när jag var 12 år, jag skulle fylla 13. Det var ju min första resa då med spelare härifrån, och så var det ju P.O. Lindqvist och Henrik Sundström var med och Per Sandqvist som är härifrån Sundsvall var ju stjärna redan på den åldern. Ja. Och jag var ju ingenting och fick följa med det där gänget. Micke Stadling var med också. Mm. Och det var ju en fantastisk, otrolig resa för oss, för mig och Micke, att få vara med de här killarna och se när de tränar, och vi fick slå lite med dem ibland. Och, ja, det var ju jättestort. Så när jag kom hem så vann jag Opel Cup faktiskt. Vad var Opel Cup för någonting? Opel Cup var ju en stor juniortävling, det är ungefär som Kalle Anka Cup, fast inomhus då kan man säga. Ja, ja. Och jag vann den då och var två år yngre. Okej. Okay. Ja. Och så fick jag åka ner till Göteborg och spela då. Ja, ja. Den tävlingen. Och fick stryka Jocke Nyström som var... Han var ju stjärna på den tiden då. Men då gick du lite på den här inspirationen från... Ja, alltså det vart ju en otrolig höjning att man fick vara med på en sån där grej. Va? Så att, och sen när jag själv vann Opel Cup två år senare så fick vi åka till Paris. Vi som gick till semifinal där. Okay. Och det var Monica Lundqvist också från Sundsvall var med. Mm. I den gruppen. Och det är sånt där som man kommer ihåg när man var i den åldern. Då var det, sa du, 11-12? Ja, först var jag 12 när jag åkte till Israel. Och sen var jag 15 när jag åkte till Paris. Så det var en av mina första utlandssvängar då. Ja, just det. Så det var ju jättestort. Ja, ja. Vad säger du om det runt 12-årsåldern där, Ricky? Ja, men jag tycker det är helt okej. Okay. Ja. Det är ingen nackdel, tror jag, att spela. Ja, 1-12 som det finns idag då. Ja, precis. Den tror jag. Ja, jag tycker den är... Jag har varit på någon sån som ledare. Ja. Jag tycker de är jättebra, de tävlingarna. Just det. Det är ju... För att få se var nivån ligger lite grann då, eller? Ja, och komma utanför Sverige. Det blir inte samma trygghet liksom att spela. Mm. Sen är det ju också... Det är ju en veckotävling som alla internationella tävlingar är. Och, det blir som ett jättebra träningsläge. Jag tycker inte det, liksom, det finns ju ingen ranking eller sånt där. Utan och så är det olika stilar. Ja. I Sverige spelar man mycket från baslinjen och kanske neröver så har man backhand slice och det är lite sådana grejer. Ja. Va? Ja, just det. Det är lite olika stilar, så att jag tror att det är himla viktigt. Alltså. Ibland säger man att det är viktigt att komma ut för att det är en lite tuffare miljö, en tuffare jargong så här på spelarbanan. Ja, håller du med om det? Absolut. Allting är ju nytt. I Sverige vet man i stort sett hur det funkar. Va? Och kommer man till ett annat land så kanske det är någonting som är nytt där. Då. Ja, så det är klart att det blir en erfarenhet direkt på en gång. Just det. Vad när liksom är det... De spelarna du har coachat, du har ju coachat en hel del spelare som var bra i junioråldrarna också. Mm. När började de liksom ta sig ut och satsa? Liksom? Ja, om vi tar Rogers karriär så började väldigt tidigt, tror jag. Mm. Men det ligger så bra också, Schweiz. Du har ju Italien, Frankrike, geografiskt. Tyskland. Han bodde i Basel, så han hade ju alla de tre länderna precis runt knuten. Mm. Så att för honom var det ju perfekt. Att han fick möta då massa, alltså var han ju duktig själv, så han fick ju åka då genom förbundet. Det fick ju inte jag göra, utan det här var ju annat. Men han började tidigt då? Han började, absolut. Ja. De flesta, det är ju samma med Marat, han flyttade till Spanien när han var 14 och lärde sig spanska och spelade tennis där nere. Va? Så att han är ju halvspanjor egentligen. När började liksom... Hur viktig är ITF-rankingen då, om man säger under 18? Är det viktigt att ligga högt på de rankinglistorna för att spela Grand Slam-turneringarna, tycker ni? Vad säger ni kring det? Jag tycker att det är jätteviktigt. Ja. Jag tror att om du lyckas ta dig till en junior Grand Slam så tror jag att chansen är mycket, mycket större att lyckas som senior än om du inte gör det. Mm. Men jag tror ändå att det viktigaste ändå är att och göra en liten karriär där på några år i alla fall, se hur långt man kan komma. För erfarenheten, och det är ju spelare som är där, det är ju de bästa spelarna. Ja, så att man ligger i nivå, eller på rätt nivå då? Ja, för jag tror att det är svårt också att komma ut. Ska du bara hänga Sverige liksom i
i ända till du 17 och sen ut och spela. Det är som, du är långt efter erfarenhetsmässigt, men du känner inte igen någon namn eller någon spelare, och det är ju mycket jämförelse när man är ute och spelar och man får känna på andra spelare, så kan man i alla fall relatera till hur långt det är kvar och sån här. Och, ja, precis som det var i svenska storhetstiden, ja, så var det ju... Ja, så det var ju, på min tid var det ju, då spelade ju alla bästa juniorerna. Som Stefan Edberg, och han vann ju Grand Slam till exempel i juniorklassen. Det är ju ingen i den kalibern som spelar juniortävlingarna idag. De är ju ofta 16 idag, 15-16, sen är de proffs efter det i stort sett. På min tid kom de lite senare, som 17-18 kanske, då började man spela ATP-tävlingar. Så där har det ju hänt mycket. Det har klättat ner i åldrarna. Ja, det har gått ner i åldrarna, helt klart. Så om man är liksom rankad, säg ett eller två i världen som 18-åring, och man är 18, då är man egentligen liksom lite efteråt. Det kan man nog lugnt säga. Ja, det kan man säga. Ja. Ja, just det, just det. Är det samma för på tjejsidorna, tänker ni, eller? Där är det ännu yngre åldrar, eller? Ja, det är det ju. Ja, det är det ju. Och det är ju, de börjar ju ännu tidigare på damtouren. Ja, exakt. De börjar väl bli 15, va? Någonting. Ja, exakt. Ta det Iga Swiatek nu som var en Rom, exempel. Hon hade gjort junior Grand Slam när hon var 15 liksom redan. Ja. Och sen gick alltså, de är nästan 3 år yngre. Ja, alltså. Det, Det är nästan Kent Karlsson stuk på det. Klara Tausson till exempel har det. Ja, Klara Tausson har varit från Danmark. Ja, hon är ju. Hon gjorde junior, jag menar Rune också på killsidan. Han gjorde ju, han är väl klar med sin junior. Ja, det är han, för länge sedan. Om man säger så här då, ibland så hör man motargumentet att om man inte liksom är bäst i Sverige så ska man först vinna på hemmaplan. Man ska besegra hemmaplanen först innan man ger sig ut. Vad tänker ni kring det? Tycker jag är fel. Berätta mer. Nej, men alltså, varför ska man vara bäst när man är 18? Det är inte det viktigaste, utan det viktigaste går att åka ut och få erfarenhet om man har möjlighet. Det är inte alla som har råd heller att åka iväg. Det är en ekonomisk fråga. Det är en ekonomisk grej. Alltså, men har man möjligheterna, varför inte sticka iväg och spela utomlands? Och gå den vägen. Just det. Hur mycket ekonomi ska man lägga på det här då, om man inte har liksom oändliga resurser? Ja, det är svårt att säga. Ja. Det beror på var man åker någonstans också. Ja, man behöver inte åka till andra sidan jorden kanske. Nej, precis. Men ta sig ut i Europa i alla fall. Ja, exakt. Det är viktigt för att få den tidiga erfarenheten. Ja, det tror jag definitivt.